Ja, kan, har du sett dem? Nej. Då är din farmor fortfarande... Nazist, ja. Ja, jo, det gjorde jag. Det blev lite weird på examen där när hon skulle hålla på liksom... Inför alla. Jag brukar säga till mina sådana att men det är okej om ni gör det, men då måste ni göra det med båda händerna. Mm. För att det är okej liksom, för då tror folk bara att de ska göra en handvolt.